Och vi övergår till att debattera svaret från socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, på interpellation 352 av Ulrika Jörgensen, Moderaterna, en nationell hälsofrämjande strategi. Och ordet går först till socialministern. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ulrika Jörgensen har frågat mig om jag och regeringen är beredda att ta ett helhetsgrepp och prioritera det förebyggande arbetet och arbeta för en nationell hälsofrämjande strategi. Vidare har Ulrika Jörgensen frågat om jag och regeringen är beredda att aktivt hitta breda lösningar och över flera departement för att få en långsiktig samverkan för ett hälsosammare Sverige. Interpellanten har slutligen frågat om jag är beredd att sätta det preventiva och hälsofrämjande arbetet högt på den politiska agendan. I ett internationellt perspektiv har Sveriges befolkning en god hälsa. Samtidigt finns det avsevärda skillnader i hälsa mellan olika grupper. Målet för folkhälsopolitiken är att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa i hela befolkningen och sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Målet tydliggör samhällets ansvar och förutsätter ett gemensamt och tvärsektoriellt arbete. Vägledande för arbetet är de 8 målområden som utgår från ett livscykelperspektiv med start i det tidiga livets villkor, omfattar utbildning, arbetsliv, vår livsmiljö och en hälsofrämjande sjukvård. Det är nödvändigt att hälsoskillnader uppmärksammas som en angelägenhet för samhället som helhet, dels för att uppnå en hållbar utveckling, dels för ett effektivt nyttjande av allmänna resurser. Som ett led i arbetet mot det folkhälsopolitiska målet fick Folkhälsomyndigheten 2019 i uppdrag av regeringen att utveckla en stödstruktur för det statliga folkhälsoarbetet. Stödstrukturen utgår från det folkhälsopolitiska ramverket med det övergripande målet och de 8 målområdena. För varje målområde har nationella mål och ansvariga myndigheter identifierats. Det är genom insatser inom alla delar av samhället som en jämlik hälsa kan uppnås. Ett antal indikatorer knyts till varje målområde, vilka ska visa riktning och användas för att följa upp den övergripande folkhälsopolitiken. Uppföljning av folkhälsopolitiken är motorn i stödstrukturen genom att tydligt visa utvecklingen i förhållande till det övergripande folkhälsopolitiska målet. Med hjälp av uppföljningen kan vi även identifiera var det finns behov av ytterligare kunskap eller insatser. Ramverket synliggör att folkhälsopolitiken är tvärsektoriell och att arbete för en god och jämlik hälsa behöver riktas mot de förhållanden i människors vardag som har betydelse för folkhälsans utveckling. Stödstrukturen bidrar till och möjliggör systematiska och samordnade insatser mellan myndigheter. Övervikt och fetma är en av våra stora folkhälsoutmaningar. För att bromsa utvecklingen krävs ett långsiktigt förebyggande arbete på lokal, regional och nationell nivå. Arbetet behöver bedrivas av ett flertal aktörer och sektorer i samhället. Allt från förskola, skola och arbetsliv till hälso- och sjukvård, transportsektor, livsmedelsindustri och det civila samhället. Även ett aktivt friluftsliv är betydelsefullt för fysisk aktivitet, hälsa och välmående. Regeringen har beslutat att tillsätta en kommitté som ska lämna förslag på åtgärder som främjar fysisk aktivitet. Jag och regeringen har även gett Folkhälsomyndigheten och Livsmedelsverket i uppdrag att ta fram förslag till nationella mål med indikatorer för att ge en tydlig inriktning för arbetet med hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion i Sverige. Regeringen fortsätter att stärka det nationella arbetet med sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Särskilt fokus ska ligga på att genomföra den nationella SRH-strategin och skapa förutsättningar för ett långsiktigt och samordnat arbete på både nationell, regional och lokal nivå. Jag vill avslutningsvis säga att det nu finns en öppning för att förstärka det hälsofrämjande och förebyggande arbetet. Regeringen har beslutat att under 2022 betala ut 4,5 miljoner kronor till professionsorganisationer inom vården som arbetar för att förebygga och behandla ohälsosamma levnadsvillkor. Medel som fördelas av Socialstyrelsen och fokus ska ligga på patienter som har störst behov både medicinskt och socioekonomiskt av insatser. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Ulrika Jörgensen, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Aldrig förr har det varit mer aktuellt att aktivt arbeta för ett mer hälsosamt Sverige. Idag läggs en fjärdedel av Sveriges hälsoinvesteringar på klinisk vård, samtidigt som bara en hundradel läggs på förebyggande satsningar på befolkningens hälsobeteende. Sundare levnadsvanor i befolkningen som helhet skulle kunna förebygga upp till 90% av hjärt- och kärlsjukligheten och 30% av cancersjukligheten. Forskningen visar att barn och unga blir mer och mer stillasittande. Övervikt och fetma är ett växande problem i Sverige. Att barn och unga är fysiskt aktiva är en avgörande del för hälsan i Sverige. Individuellt och generellt ska kunna förbättras. Aktiva barn och unga blir aktiva vuxna. Så många som en av 10 fyraåringar i Sverige har idag övervikt och fetma. Siffran ökar med stigande ålder och bidrar till både fysisk och psykisk ohälsa.
Det finns få områden som är så breda och i behov av fler samarbeten mellan olika organisatoriska stuprör och sakfrågor som hälsofrämjande insatser och som därmed lämpar sig bättre för ett långsiktigt strategiarbete. Fru talman, Moderaterna var det första partiet som la en motion i Sveriges riksdag om hälsofrämjande strategier, där vi bland annat påpekade tidiga insatser men även individens ansvar för sin hälsa. Vi moderater anser att Sverige måste börja arbeta mer sammanhållet, samordnat, systematiskt med åtgärder som är hälsofrämjande, preventiva och långsiktiga. En uttalad målsättning ska vara att bygga ett aktivt hälsosammare Sverige som är långsiktigt hållbart för alla invånare. Pekpinnar, tvång och förbud kommer inte leda till att människor börjar leva mer konsekvent, långsiktigt hälsosamt, utan det är tillgång till stöd, hjälpmedel, kunskaper, rådgivning, samarbete och inspiration att leva mer hälsosamt som kan bidra till att skaffa sig hälsoförebyggande levnadsvanor. Ett aktivt, hälsofrämjande preventivt arbete borde få mer plats i den politiska agendan, tycker jag, då det borde ses som en investering med god avkastning. För varje investerad krona ger det 6 kronor tillbaka. Ministern tar upp sitt inledande svar att övervikt och fetma är en av de stora folkhälsoutmaningarna. Här tycker vi lika. Det har vi diskuterat förut. Det finns goda exempel runt om i landet, och mitt hemlän Halland och i min hemkommun Kungsbacka, där var vi tidigt ute och implementerade redan för 10 år sedan en samverkansmodell där region, kommun, föreningslivet, näringslivet, skolan och fritid arbetar tillsammans. Och nu kommer vi även starta upp en grupp för småbarn 3-5 år med tidiga insatser där. Samverkansmodellen är till för att skapa en helhetssyn kring barnet eller ungdomens hela livssituation. Modellen bygger på ett långsiktigt arbete för att förebygga obesitas, övervikt, fysisk och psykisk ohälsa. Utgångspunkten är alltid att stärka deltagarnas motivation och självkänsla. För tyvärr är det ju så att vi ser på många ställen så finns det stuprörsproblematik, svårighet att samordna och samverka mellan stat, region och kommun, men även inom dessa områden. Det finns även fler hinder på vägen att använda sig av ny teknik, digitalisering, som att kunna dela sin hälsodata med vården. Och det bekymrar mig mycket att det är så stora skillnader i landet om hur stödet ser ut. Så därför tycker jag att det behövs ett mer förebyggande arbete, att det ska prioriteras och sättas högst på den politiska agendan. Tack. Tack så mycket. Socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Ulrika Jörgensen. Det kommer inte bli mycket debatt av det här, det kan jag säga. Men om jag ska bara lite grann ändå be Ulrika Jörgensen om någonting specifikt i nästa replik, så är det väl ändå att reflektera lite grann kring dels det arbete som faktiskt pågår, för det är ju inte så att en strategi istället för en hel proposition som har renderat i ett huvuduppdrag för Folkhälsomyndigheten, som är uppdrag att ha den här stödstrukturen, finns ju massa fina ord för det som vi arbetar med i Sverige och bland myndigheter. Men syftet är ju just att se till att det blir tydligt både lokalt, regionalt, mellan myndigheter, vem som gör vad, att det är ett övergripande mål att vi ska sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Det var ett mycket ambitiöst arbete som min företrädare Gabriel Wikström satte igång, vill jag säga, med en kommission. Den tog också intryck från Marmotkommissionen till exempel, som ju har betydligt fler år på nacken. Det efterföljdes av särskild kommission i Malmö, av kommission i Östergötland och säkert på andra håll, som jag hoppas att man också tar vidare och att man förstår att det inte bara handlar om information. Det handlar ju i grund och botten om att socioekonomi spelar roll. Den här pandemin har ju möjligen gjort att några fler än Ulrika Jörgensen och jag har tagit på oss de här glasögonen. Därför att det spelar ju roll var man växer upp, vilken utbildningsbakgrund ens föräldrar har, vilka ekonomiska förutsättningar om föräldrarna har ett arbete att gå till. Allt detta påverkar ju också hälsan i slutändan. Vi vet ju hur det kan skilja i livslängd i samma kommun men olika delar. Så att det är ju inte bara en fråga om vilken politik som finns, huruvida det är avgiftsfritt eller om det kostar att besöka olika både hälsoinstanser eller att kunna söka vård helt enkelt. Så att ta tag i socioekonomiska skillnader i samhället är ju liksom fundamentalt om vi också ska få fatt i den ojämlika hälsan. Och det handlar om förutsättningar för att alla elever ska fixa skolan. Det handlar om att man ska fördela resurser efter behov i sjukvården. Så här ser det inte alltid ut. Det är inte så att mest resurser alltid riktas till de som har de tuffaste utmaningarna. Jag vill gärna bidra till det på alla de sätt jag kan i min roll. Men det är klart att det är också viktigt att man i kommuner och regioner ser på hur man fördelar resurser och utjämnar ojämlika förutsättningar. Ulrika Jörgensen nämner specifikt övervikt, fetma och obesitas. Jag vill gärna och lite reflektion också när det gäller rökning och alkohol. Jag tycker man ser en glidning i den här kammaren, och det gäller ju inte minst
partierna på högerkanten som jag inte tycker verkar vara så bekymrade längre över att ungdomar börjar snusa, som tycker att det gör så himla mycket att vi kanske ökar tillgången på alkohol och så vidare. Det är ett väldigt stort engagemang för allt från gårdsförsäljning till öppettider till att man ska minska och uttala att snus inte är så farligt. Man är upprörd varje gång vi ska begränsa rökning i offentliga lokaler. Den strömningen gör mig lite bekymrad, därför att den äger vi ändå i den här kammaren. Och här hoppas jag förstås på Ulrika Jörgensens stöd i att ha en fortsatt restriktiv politik när det gäller ANDTS. Tack. Tack så mycket. Ulrika Jörgensen, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman och tack ministern. Ministern nämner ju även i sin inledande om kommittén som skulle lämna förslag på åtgärder då för den här främja fysiska aktiviteter. Och den kom ju förra veckan. Jag tänker ministern har säkert läst också delrapporten där. Den var väldigt intressant tycker jag. Det stod väldigt många kloka saker i detta som vi kan ta del vid. Absolut. Och jag tänker att där är mycket av de här kopplar an till våran politik i Moderaterna. Så att där finns väldigt mycket samkörning. Men det är en delrapport som sagt. Jag ska prata lite grann om den tänkte jag. Alltså det är ju så att ingen aktör är ju ensam och åstadkommer att ett samhälle som främjar fysisk aktivitet och minskar stillasittande, så är det ju. Det behövs ju strategiskt och aktivt arbete inom flera sektorer och verksamheter, inom både offentliga och privata och samt civilsamhället givetvis. En hälsofrämjande hälso- och sjukvård fokuserar på att vården samlade insatser bidrar till bättre hälsa för den enskilde och för befolkningen och inte enbart på sjukdomsbehandlande åtgärder. Socialstyrelsens uppföljning hur de nationella riktlinjerna för ohälsamma levnadsvanor följs visar ju att många fler skulle behöva få stöd att ändra sina livsstilsvanor. Så där är det positivt att regeringen går in med extra stöd. Det handlar ju bland annat om saker att sprida kunskap, att lärande miljöer och grundläggande förståelse för enskildas verksamhetsinverkan samt en vilja och möjlighet att kunna prioritera sin hälsa och att se det som en investering i sikt. Detta är ett enormt område. Och det här är ju det här tvärsektuella som jag menar att det är ju där som är så viktigt att det ställs att man samarbetar på alla nivåer där. Givetvis i departementet, regeringskansliet. Därför har jag lyft upp de här frågorna för jag tror att man måste prata även om de andra. Det här är ingen fråga för socialdepartementet bara utan det här är ju så tvärsektuellt så att man måste ta tag i det på olika nivåer och mellan olika myndigheter och övriga verksamheter. Kommittén har ju också då sätta en styrdokument och riktlinjer nödvändigt för att främja just fysisk aktivitet och att det ska vara evidensbaserat är oerhört viktigt. Men att även implementeringen behöver understrykas ytterligare. Det är ju otroligt viktigt att den kommer ut, precis som ministern sa, att det kommer ut på kommun- och regionnivå. Efterfrågan på utbildning om hälsoeffekternas fysisk aktivitet liksom olika implementeringsmodeller är ju mycket stor. Och här har vi Moderater lagt förslag om att detta ska ingå i att man ska ha det i sin utbildning när man är i vårdyrkena. Så kommitténs förslag tyckte jag var många kloka saker så det får vi titta vidare på givetvis. Sen lite grann det som ministern var inne på att hon ville jag skulle reflektera lite grann. Rökningen absolut, det är en av de största hälsoriskerna som finns och där har vi kommit ganska långt på den non-smoking och detta givetvis. Men nu det senaste är ju stillasittande och fetma och övervikt har ju kommit upp som ganska kostnad. Levnadsvanorna, kosten har ju stor betydelse. Och där tycker jag också att man borde komma in lite mer i skolans arbete, det förebyggande med se över måltiderna. En del, ministern var inne på det socioekonomiska, en del barn kanske bara äter sin enda måltid på skolan. Det kanske enda de har råd med och då måste den vara näringsrik och den måste givetvis uppfylla det kravet som behövs så att man får tillgoda sig. Sen är det ju även man ska se över skolans miljö. Den är jätteviktig. Byggnaden, hur ser det ut? Hur bygger vi våra skolor? Hur kan vi bidra till en aktivitet utan att det ska vara med pekpinnar och att man ska kunna ha gymnastiklärare och sånt här, utan man ska kunna röra på sig på sin fritid. Det här är oerhört väsentligt. Så att det kanske inte blir så mycket debatt som ministern säger, utan vi kanske är överens. Men jag tror att man måste ta detta på en mer nationellt nivå ändå. För jag tror att stärker vi ut att det är en politisk vilja från oss från denna nivån så tror jag att det speglar ner sig på att det blir ringa på vattnet. Jag tror att vi måste vara bärande där. Tack. Tack så mycket. Socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Ja, men det var ju redan 2015 som regeringen, socialdemokratiskt ledda regeringen, tillsatte en kommission för jämlik hälsa. Och då var uppgiften att man skulle lämna förslag till hur man kan minska hälsoklyftorna i samhället. De lämnade tillbaka sitt uppdrag 2017. När de hade gjort det så var det någonting som självklart gick på remiss och som vi hanterar utredningar. Men sen skedde det ett intensivt och ett väldigt viktigt arbete med att ta fram folkhälsopropositionen God och jämlik hälsa, en utvecklad folkhälsopolitik.
Så när Ulrika Jörgensen efterfrågar att vi ska lyfta, du ska vara på en högre nivå, vi ska ha ett nationellt perspektiv, så vill jag påstå att vi har det. Men om det beslutades 2018 och vi är 2022, så är det klart att det är inte så att vi åstadkommer den jämlika hälsan, att vi hanterar detta på ett år eller två, utan vi hoppas förstås att vi ska se framsteg kontinuerligt. Men det finns ju ett skäl till att vi också har en målsättning om att sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. För vi måste vara långsiktiga och uthålliga. Vi får inte heller tro att om ett arbetssätt inte fungerar på ett år eller två så ska vi byta. Utan här krävs ju långsiktighet. Man måste sätta nya strukturer, nya förhållningssätt. Och den här stödstrukturen, det är ju... Jag skulle säga att det är ändå någon form av paradigmskifte när det handlar om att förbättra folkhälsan. Därför att nu tydliggör man ju olika myndigheters ansvar, liksom Folkhälsomyndighetens roll, för både pådrivande och samordnande. Och jag vill säga att ha en sån systematik, att kunna göra uppföljningar för att se till att vi skaffar oss mer kunskap och att vi allt mer leds utav kunskap i arbetet med att förbättra och stärka folkhälsan. Att vara systematisk, att vara långsiktig, jag tror att det är A och O och att det också är det som leder framåt. Något kort om kommittén som då nyligen lämnade tillbaka sitt delbetänkande. Nu får det gå på remiss och sen återkommer vi. Men jag är i grunden väldigt positiv till kommitténs arbete. Jag tycker att det är en bra kommitté som arbetar, som har rätt fria händer och som arbetar med att också samordna, knyta till sig referensgrupper, inte ha ett fokus på det som är de traditionella grupper som ändå rör på sig, som ändå idrottar. Det är inte där som kommittén ska lägga sitt huvudfokus och sina huvudförslag. Jag hoppas ändå att jag har Ulrika Jörgensen och Moderaternas fortsatta stöd när det handlar om att vara restriktiva också när det gäller rökning och alkohol och snus. Därför att om vi inte förstår att det påverkar folkhälsan utan vi liksom skiftar och så börjar vi istället att fokusera på fysisk aktivitet så kommer vi ju tappa i andra änden. Så jag vill verkligen understryka att det är en kombination. Jag har inte på något sätt... Jag vill inte egentligen säga vilket som är det mest viktiga. Jag tror att det är svårt att säga. Men alla de här spelar en väldigt stor roll. Att vidta åtgärder inom ADTS-området och att fortsätta göra satsningar när det gäller fysisk hälsa. Men det handlar ju också om att se till att man har ett jobb att gå till. Att ungarna fixar en gymnasieutbildning för att ha möjlighet att få ett arbete. Det är ju skrämmande, kan man ju verkligen säga, att titta på statistik när det gäller arbetslöshet beroende på om man har slutat nian, slutat gymnasiet eller har en eftergymnasial utbildning. Eller så ser man det också som en möjlighet att med bättre utbildning och med bättre förutsättningar där man får resurser efter behov, ja, då finns det alla möjligheter att fortsätta att förändra och utjämna de socioekonomiska skillnader som fortfarande finns. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för Ulrika Jörgensen, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, ministern. Nej, men visst är det som ministern säger, och det är precis det jag framför också, tycker jag, att det här är ju så på så breda områden att det här ligger inte bara under vårt område, socialutskottets område, utan det är där jag menar att det hoppas jag och förväntar mig kanske lite grann att ministern tar kontakt med sina andra departement att driva det här vidare på ett annat sätt. För jag tror det är lite grann som kommissionen var också inne på, att det här krävs ett tag på många, många områden för att få bukt på det. Och jag håller med dig helt och hållet. Det gör vi med att det ska vara långsiktigt och hållbart. Det är det viktigaste av allting, givetvis. Och att man tar upp det här både med skolan och med friluftslivet, samhällsbyggnaden som jag nämnde innan. Men jag tycker ändå, med tanke på delrapporten och även givetvis med det som vi har diskuterat, är att man måste arbeta på ett lite annorlunda sätt kanske än vad vi gör nu. Vi ska samla in rapporten och allting. Vi måste börja mycket, mycket tidigare. Vi måste se till en helhet i detta, där man inte kan jobba i stuprör. För tyvärr är det så, om man jobbar i stuprör på vår nivå här så kanske det blir stuprör när man kommer ner på region- och kommunnivå. Och det är ju det här just samverkan som jag pratar om här i min hemkommun i Kungsbacka i Halland, där vi arbetar på ett helt annat sätt än samverkansmodell. Och jag tycker det är så olyckligt att det ser olika ut. Det vet ju ministern också, att vården ser olika ut i olika ställen i landet, men även hälsan ser väldigt olika ut. Och kan vi då hitta något på nationell nivå, ett styrande, så underlättar det för att komma ner på den nivån också. Så jag hör att ministern tycker att det är angeläget med det hälsofrämjande arbetet, och det är ju väl så gott. Men jag tycker man inte riktigt fått den här svaret på ministern, att är man beredd att ta ett mer helhetsgrepp
att prioritera och arbeta för en mer nationell samlad hälsofrämjande strategi. För jag tror ändå det är det som behövs. Nu är det många som myndigheter som har olika uppdrag, men samla det hela. Folkhälsomyndigheten har den största uppdraget absolut, men vi har Livsmedelsverket. Vi har mycket andra departement som också har uppdrag i det här. Hur ska vi samla det så det blir en nationell samlad hälsofrämjande strategi framöver? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag kan inte säga det tydligen att vi har i den här kammaren fattat beslut om en folkhälsopolitisk proposition som verkligen sätter ljuset på hur viktigt det är att vi samordnar, att vi utvärderar, att vi lär oss ännu mer och leds av kunskap. Det är ett genomgripande arbete som pågår och som sagt var, en proposition till tror jag inte kommer göra saken bättre, utan den är styrande. Det är därför Folkhälsomyndigheten också har ett ansvar att vara både samordnande och pådrivande. Ett arbete som bedrivs på många myndigheter men självklart också på kommuner och regioner. Länsstyrelserna i Stockholm och i Västerbotten tror jag det var, fick regeringens uppdrag att genomföra sitt pilotprojekt 2019-2021, så de har ju ganska nyligen avslutat det, för att utveckla metoder och arbetssätt hur man ska kunna bedriva ett regionalt arbete för god och jämlik folkhälsa. Och som sagt, de har ganska nyligen avslutat, så syftet är ju att den kunskap som har tagits fram nu tas tillvara och sprids till samtliga länsstyrelser, för att ge bara ett exempel på allt det arbete som pågår. Tack. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 352 av Ulrika Jörgensen, Moderaterna, en nationell hälsofrämjande strategi avslutad.